Hej och välkommen till oss på Scandinavian Foto. Jag heter Johan Borhed och idag ska vi prata bröllopsfoto, eller framförallt porträttfotografering vid bröllopsfotografering. Att få vara med på en bröllopsdag, det har jag varit med och upplevt själv. Det är väldigt, väldigt kul. Det är helt fantastiskt att få dela den dagen. Men det är också av yttersta vikt att du kan lita på din utrustning, att den levererar. Idag så har vi framför oss tre objektiv från Sigma, ur deras artserie. Just de vi har framför oss här är inriktade till just framförallt porträttfotografering, men vi har också en liten joker i den här ligan som kommer fungera bra även för miljöbilder. Och vilka är det då, undrar ni? Jo, det är ju Sigmas 50mm 1,4, Sigmas 85mm 1,4 och Sigmas 135mm 1,8. Till porträtt kommer du kunna ta bra bilder med alla tre, men de passar lite olika bra för lite olika scenarion när du fotar porträtt. Den stora bländaren gör att bakgrunden blir oskarp på ett snyggt sätt. Och på de lite längre teleobjektiven får du också en större komprimering med den stora bländaröppningen och då blir det väldigt, väldigt snygg bakgrundsoskärpa. 50mm 1.4 som vi har framför oss här är den största bländaren på 1.4 och den minsta på 16. Det skapas genom nio stycken bländarlameller inuti objektivet och det är också de som avgör de oskarpa delarna på bilden, den så kallade bouqueten. Det isolerar motivet på ett väldigt, väldigt bra sätt, det blir lite 3D-likt och du får en väldigt snygg porträttbild. Sigmas objektiv använder sig av väldigt högkvalitativt glas som de kallar för SLD, det står för Special Low Dispersion. Det har du i alla de här tre objektiven och det är konstruerat för att ha maximal skärpa och minska kromatisk aberration och även så kallad överskådning eller flaring som det heter, att du ska slippa så mycket av det som möjligt. Vid bröllopsfotografering är det ju viktigt att du har en snabb och effektiv autofokus. Saker händer fort och saker händer utan förvarning. Och Då är det viktigt att du kan lita på objektivens autofokus och det kan du göra i det här fallet. Det är en, motor, en high speed-motor från Sigma som levererar en snabb och effektiv, och träffsäker autofokus. En 50 mm från Sigma Funkar jätte, jättebra på porträtt i och med den stora bländaröppningen. Men det går även också väldigt bra att ta miljöbilder med den här. När det kanske inte finns så mycket plats för ett teleobjektiv, till exempel några av de två större vi har här. Men just 50 mm kan du komma in i de flesta miljöerna och det är ansett som ett normalobjektiv. Men även ett bra porträttobjektiv. Och det är också det här objektivet av de här tre som jag skulle anse vara mest mångsidigt och om du vill ha ett objektiv som passar i väldigt många situationer så är den här 50 mm verkligen perfect match med den stora bländaröppningen och brännvidden på just 50 mm. Det är också det minsta och lättaste av de här tre, som du ser är de två andra något större. Om ett 50 mm av många anses som ett väldigt bra porträttobjektiv så skulle nog väldigt många fotografer säga att en 85 mm är det ultimata porträttobjektivet. Det är ett lite mer tele än 50 mm på en fullformat kamera som får anses som en lite mer normal brännvidd. Då får du en mer tele-brännvidd på den här 85 mm och vad det gör är att du får lite mindre distorsion som du kan få med 50 mm i en persons ansikte. Det blir lite mer smickrande porträttbild med en 85 mm med ett teleobjektiv. Bakgrunden kommer också lite närmare med kompressionen som ett teleobjektiv gör på en porträttbild. Bländare 1,4 gör att man blir väldigt kreativ med en sån här typ av objektiv. Som sagt, det är Superskarp, super ett av de skarpaste vi har, men det att tänka på är att just 1,4 på 85 mm gör att det som faktiskt är i fokus, det är skärpeplanet som det heter, det blir väldigt, väldigt kort. Eh, så att det kan vara lätt att kanske till och med ibland missa skärpa eller sätta skärpa på, fe på fel ställe. Så att se till att du har en så pass liten autofokuspunkt som möjligt när du porträttfotograferar. Träffa ögat med eh, den autofokuspunkten eh, och kanske till och med kika på bilderna efteråt i kameran och du kanske behöver blända ner något till 2.0 eller 2.2 om du tar eh, en porträttbild på en person. Tar du på två personer kanske du till och med ska blända ner till 4.0 eller 5.6 för att få så mycket som möjligt i skärp. Du vill ha bägge personerna i fokus. Men träffar du med en 1.4 på ögat så kan jag garantera dig att få riktigt maxade bilder på 85 mm, 1,4 från Sigma. För som porträttfotograf kan det inte gå fel med ett sånt här. Det är ett fantastiskt bra porträttobjektiv. Till sist går vi till en av mina stora favoriter, 135 mm. Det är ett litet dolt guldkorn. Ett fantastiskt roligt och kreativt objektiv att, att jobba med. 1,8 är det på det här objektivet istället för 1,4 jämfört med 85 och 50 som vi hade här. Konstruktionsmässigt samma sak, större del metall med plastdetaljer och tillkommer även en fokusavgränsare på det här objektivet. Med 135, det blir helt fantastiska bröllopsbilder. Själv fick jag inspiration direkt, jag ville bara fota mer och mer. och mer. Vi pratade om kort ju på 85, det blir det även på 135. Ett annat tips man kan använda sig av då är att man vill ju gärna fotografera på 1,8. Det blir ju väldigt, väldigt häftiga bilder. Men, till exempel, ett tips. Slå på seriebildstagning i din kamera och skjut av flera, flera bilder. För att jag lovar att flera stycken av dem kommer vara i fokus. så att Du kommer komma hem med, med skarpa bilder med bländare 1,8. Riktigt, riktigt häftig och kreativ look du får på de bilderna. Så. Vad ska du välja? Ja, det handlar i nästan 100% av fallen om tyck och smak. Eh, men självklart finns det ju, som sagt, som vi har nämnt här, olika situationer där en 50 mm, eller en 135 eller en 85 för den delen, passar eh, bättre eller kanske lite sämre. Men eh, jag sett så här, är det mest headshots eh, du fotograferar? Är det mest porträttbilder? Eh, från axeln uppåt, så 135 eller 85. Vill du ha något som, som är smidigt och du kan jobba på flera olika sätt med både tillporträtt och miljöbilder, ja då är det 50 som, som är eh, det alternativet. Vill du ha någon som är väldigt allround, 85 kanske. Men gör så här istället, kom in till oss, prova, sätt den på din kamera, ta med din kamera in och testa hos oss i våra butiker, så kommer vi hitta den som passar dig allra bäst. Oavsett vilken du än väljer så kommer du få ett objektiv med extremt hög kvalitet, extremt bra skärpa och bra handhavande och snabb autofokus.